landet satsar kommunerna nu på småföretagare i sina försök att minska arbetslösheten. I Norrbotten är ju arbetslösheten extra hög och i Kiruna raggas det nu jobb och idéer som aldrig förr. Framtid i Kiruna, Essling. Ja, det är självaste kommunfullmäktige ordföranden som svarar för framtid i Kiruna. Han är bortkopplad från krisernas LKAB och jobbar nu på heltid med kampanjen Framtid i Kiruna. Driven innehåller två bitar, en idéjakt och också kurser i konsten att starta eget företag. Ja, jag bedömer det som en väldigt fin möjlighet för många människor och att starta eget. Och för Kiruna kommun så betyder det naturligtvis väldigt mycket. Vi är i behov av nya arbetstillfällen. En dryg månad efter starten har också idéerna strömmat in. Många förslag är hemliga än så länge, men några kan nämnas. Möbeltillverkning, fiskodling, olika småuppfinningar och så det här. Ett förslag om att tillverka whisky i Kiruna. Kunskap lär finnas ute i stugorna, skriver förslagsställaren. Ja, whiskytillverkning här i Kiruna, det kan man väl alltid diskutera hur pass realistiskt det är. Men vi har många andra fina idéer som vi tror vi ska kunna förverkliga här i den här kampanjen. Är du förvånad över responsen? Ja, jag måste säga. Jag är liksom de som andra som jobbar här lite överväldigad över det stora intresse som har visats ifrån kommuninvånarna. En som nappat på idén om ett eget företag är Bo Gidlund. Efter 25 år som verkstadsarbetare på LKAB satsar han på att göra sin hobby till sitt yrke. Tillsammans med hustrun och en arbetslös dotter ska han börja tillverka bruksföremål i koppar i den lilla byn Jukkasjärvi utanför Kiruna. Ja, det är väl för att skapa jobb åt familjen. Dottern, hustrun får jobb genom det här. För jäntan, hon har ju handlag för det här. Jag tycker det är värt att satsa på. Stor efterfrågan är det på. Så du tror på småföretagsamheten? Jajamän. Vi måste tillbaka lite till det gamla. Mindre företag. Men att sluta efter 25 LKAB-år och hoppa på eget? Ja, men man blir ganska less efter 25 år om man vill prova något annat. Och nu när man känner för det här så tycker jag det ska bli kul.